Fick inte dockan smaka nappen? Det är Noahs napp. God morgon på er. Vi vaknade typ 5 och har inte kunnat sova någonting sedan dess. Noah ville ju egentligen sova mer, för igår gick han och la sig sent. Men nej, han vägrar att somna om. Klockan är 7:15 nu. Vi kanske ska åka till Parken Zoo idag. Jag ska bara få tag på mamma. Hon ligger väl antagligen och sover fortfarande, men jag tänkte att jag skulle ringa vid 8. Då åker vi typ vid 9, tänker jag, så att vi hinner handla lite också, lite så här fika dit och sånt där. Så vi ska snart ta och äta lite frukost. Och vad har du bra idag? Du är lite trött. Mamma med. Jag har lite ont i huvudet nu på morgonen, så jag ska ta huvudvärkstablett också. Men det känns bra att vi ska åka till Parken Zoo idag. Alltså, jag tror att det kommer bli bra. Det ska inte vara så jättevarmt ute, det ska vara ganska molnigt. Så att jag tror att vi kommer klara det här bra. Jag har sminkat mig, vi har packat. Så nu är vi redo att åka till Parken Zoo. Ska vi åka och träffa djuren, Noah? Och träffa mormor? Oj. Så vi ska i alla fall åka när som helst. Klockan är 9. Mamma skulle komma typ 9:15, så jag tänkte att vi skulle ta oss ut till att börja med. Så vi startar väl på det idag. Så det blir så himla kul att gå på Parken Zoo. Jag hoppas att Noah kommer tycka att det är kul. Han ska få sova lite nu i bilen då, för han är jättetrött redan. Jag ska bara ha det här grå linnet idag. Amningslinnet. Och sen sådana här 3/4 byxor. Och där är Noahs outfit, svarta shorts ifrån Lindex och en tröja ifrån Kappahl. Ja, så nu ska vi i alla fall ta och gå ut. Är vi redo nu? Nu ringer det också. Hallå? Hej. Jag är här. Ja, vi går ut nu så att... Ja. Hej. Nämen! Var är mormor? Ja, vi ska gå till mormor. Kolla! Där ja, mormor kommer snart. Vart var grisen då? Vart är grisen? Ja, nej, mormor kommer snart, ska vi gå och kolla på djuren. Hej. Ja, inte. Mormor kommer snart. Jag ser, står han äter på trädet. Såg du det? Han äter på trädet där. Och där ser du. Apan så högt upp. Borta. Vad gjorde apan då? Hoppa apan. Vad är det för någonting? Det är sköldpaddan. Pappa. Sköldpaddan. Ja, vi ska gå ut dit, ja. Kan du vinka hej då till sköldpaddan då? Ja, hej då. Ja, försiktigt där. Inte hornen, nej. Du får klappa här. Ja, mormor ska. Och mamma ska. Ja, det är hornen. De ska man vara försiktig med. Ja. Är den borta nu?
Nej då, det är 100 000 bakom. Borta! Oj, titta! Ja, har du sett Filip? Tror du han vill bada? Tror han vill bada kanske? Oj, han rullar i gräset. Såg du det? Vi kom hem för typ en halvtimme sen och gud vilken bra dag vi har haft alltså. Jag tror jag har fått lite mer solbränna. Men alltså vi har haft det så himla bra. Ni har ju fått sett lite granna. Noah somnade i vagnen. Så jag och mamma kunde liksom sitta och äta i lugn och ro i typ en och en halv timme och bara prata och sådär. Jätteskönt var det. Noah uppskattade jättemycket att vara där. Han gillade verkligen att kolla på djuren så vi kan åka lite karuseller. Och det var en perfekt dag bara, helt enkelt. Det var inte så jobbigt som jag faktiskt trodde att det var. Mamma hjälpte till väldigt, väldigt mycket. Hon tog ju vagnen nästan hela tiden. Och sådär. Så det var inte så jobbigt. Så, jag fick ju liksom inte ont. Det var nu på slutet när vi gick till bilen som jag fick ont i höfterna och sådär. Så att nu går jag lite halvt konstigt. Och om inte det här sätter igång förlossningen så kommer fan ingenting göra det. I alla fall klockan är 4. Jag tänkte snart börja laga lite mat. Vi ska äta tacos ikväll tänkte jag. Nu har jag i alla fall varit jättebra idag. Jag är så himla stolt. Stolt, jag är så himla nöjd med den här dagen. Nej Noah. Låt den sitta där. Så att vi ska bara mysa en stund nu. Tills det är dags att börja laga maten. Ja, jag är slut nu kan man säga. Ont i huvudet. Och trött. Och det är han också, han är jättetrött. Så jag hoppas att det blir en bra natt. I natt så att vi får sova lite mer. Det skulle verkligen behövas. Remember the day you fell in love again. Every time she would cry on my shoulder, I was here all alone trying to save her. You asked me to come back, and we're not quite alright. Every time she would cry on my shoulder, I was here all alone trying to save her. Now you're telling me that it was not enough. I told you that some months ago, but guess it didn't count. I'm here for you, you know. Så fint ser det ut efter att ens barn har varit med och lagat mat. Russin överallt och servetter på golvet. Ja, ska vi äta maten? Ja. Så här ser det ut nu. Ja, du ska få komma. Oj. Det gick ju att äta så också va? Majs är gott. Så nu ska vi i alla fall äta lite tacos. Noah somnade för en timme sedan. Jag har redigerat. Egentligen skulle jag städa till köket nu och komma på. Men det gjorde jag ju aldrig. Så jag skär lite gurka. Och så ska jag äta dippen som jag hade sen igår och bara kolla på serie. Så det ska jag göra nu. Jag ska försöka tvätta av mig sminket sen. Och färga mina ögonbryn, tänker jag. Så jag i alla fall får någonting avbockat på min att göra lista innan bebis kommer. Nu ska jag alltså försöka mig på det här igen då.
Lycka till, säger jag. Even if I'm not around, you can wake me up, I will try my best to make you feel alright. I know what you deserve, when no one showed you that. You deserve the world, and I know that love will someday come around. Remember it's alright. You're surrounded by people that love you. Whatever that you need will go through and force you to stay. No matter if I'm okay, we can cry together if you want to. Forever I'll be there to support you. Nu så har jag duschat klart, så jag tänkte faktiskt avsluta den här videon nu, för det kommer inte hända så mycket mer. Jag är jättenöjd över ögonbrynen. Faktiskt, de fick ju mer färg än vad jag trodde att de fick. Och sen så har jag ju haft håret i silverschampo också. Så förhoppningsvis så är det inte gult imorgon överhuvudtaget. För nu har jag haft det i typ en timme. Först i torrt hår och sen typ 20 minuter i duschen. Så jag hoppas att det ser bra ut i alla fall. Så jag har bokat av det på listan. Jag vet inte hur mycket jag kommer filma nu innan bebis kommer. Förhoppningsvis så filmar jag liksom hela veckan ända tills den dagen jag ska på ultraljud igen och få se vad som händer då. Sen får vi se hur uppdateringarna blir efter det. Men jag ska försöka filma så mycket som möjligt och förhoppningsvis en vlogg varje dag nu i alla fall. Tills lilla syster bestämmer sig för att komma ut. Vill ni se mer uppdatering och sånt så följ mig på Instagram. För där kommer jag lägga ut så fort hon är ute typ. Om inte tidigare när jag åker in och sådär. Vi får väl se hur jag bestämmer mig för att göra. Men nu så ska jag gå och lägga mig. Så tack så jättemycket för att du kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera så syns vi igen i nästa. Ha det så bra. Hej då.